Hej och välkommen tillbaks. Mer ond bråd död, tack och lov för det. Jag tänker inte att slösa mycket ord nu, utan vi har ett tydligt mål dit vi ska. Vi är Doors of Pharos. Vi har hittat en bonfire. Sist gången gick vi en väg av två möjliga, nu ska vi gå den andra vägen för att se vad som finns där. För den ena vägen leder till ett område som verkar rätt öppet och rätt stort. Det finns en möjlighet att det är dit vi ska. Så av rent logiska skäl så kommer vi gå dit vi inte ska. Logiken går ihop, lovar. Vad i fan? Okej, det där är något litet. Fanken var det? Ja, en färdslag då. Rusted Mastodon Leggings. Vad är Mastodon för någonting? Legging one where Primal Knights of Drain Lake. Primal Knights! Okej, det är tydligen... Tydligen så är det så att i Drain Lake så hade man en riddarorden som kallades för Primal Knights. Och jag tror de lejonklanen som vi mötte tidigare är från samma grupp. Holy crap. De var inte små då. Titta på dem, herregud. Men det är ingenting jag vill ha på mig. Så. Quagmire ahead, vad är det kan betyda? Alltså, träsk eller liknande framför. Ah, Doors of Pharos, fantastiskt. En, två. Är det finare där borta eller någonting annat? Det känns ju så där med massa grejer runt omkring mig. Ja, fixa. Germ Axe. Ett strength vapen ser vi. 28 strength. Mysig. Stor som fasen, men mysig. Så. Nu har vi lite nya däcksvapen. Kan leka med nu faktiskt. Lite långt håller kanske. Nu är ju då en fråga att vi vet att det finns fler, antagligen så finns det många fler Doors of Pharos än det finns Pharos Lockstones. Eller Keystones. Så jag vet inte om jag vill öppna de här. Hur många har jag? Fem. Okej, vi skiter. Vi testar. Hittar vi någonting bra bakom den här så öppnar vi den andra också. Kickar vi igång en fälla så skiter vi det. Ja. Ja, jag vet inte. Så jag har ju valt om att den här andra öppnar en till. Och har jag väl använt en för att öppna en tida, då måste jag ju faktiskt rent logiskt se till att öppna den helt och hållet, för annars har jag slösat bort stenar. Då är det ju den väldigt intressanta frågan, vart är den tredje dörren? Annars ligger den längre in. Den, jag tror den är längre inne. Ah, ja, tack.
äpple. Kanske inte. Ja, väl, vi går vidare så ser vi om vi hittar en tredje dörr. Nej, nej, nej. Var inte den. Ja, oh, kom igen. Okej, okay, de här råttorna var... inte leka med. Men då vet vi det till nästa gång. Och kom också ihåg att har ni väl haft fram en kikare, byt från kikaren. Kikaren är inte bäst. Nu ska vi se. Nej, utan hit. Jävel. Nej. Nej. Kom igen, ge upp. Två dörrarna öppna igen fortfarande, rätt högt. Så har vi en här inne. Jag hoppar på vår vakt den här gången, för jag tänker inte åka dit en gång till. Den här små asen. Och här kommer de i en satans vart. Så. Ger inga själar, gör as mycket skada. Asen måste slåss mot. Perfekt fiende. Här uppe är en gwen. Ska vi se vad som finns här uppe. Mer gwens. Dessa jävla sköldar. Twisted Barricade. Ser ut som ett spel. Hohoho. Kan det vara ett spel? Tror inte jag klarar av att hoppa. Ah, nej. Eller, jo. Bakom han där finns det en väg. Funkar den här bättre? Nix. Vi får se om vi kan lura igång dem då.
Kom igen, kom igen, kom igen. Så. Nej, Tilder. Ja, vänta fan. Okej, den här dörren vill jag antagligen upp. Try key and then below. Och där nere var någonting faktiskt. Ah, titta där är någonting. Okej. Jag sätter in en nyckel här, jag sätter en nyckel där borta också. Jag sätter en till som Ferris Lockstone. En Ferris Door. Var inte så jäkla jobbig. En jäkligt suspekt kista. Pointless. Pointless. Okej, så de två rör vi inte. Men den där borta gör vi någonting med. Snälla, var ingen monster. Okej, ingen monster. En fälla! Måste hitta ett bättre sätt att undvika de fällorna. Det var ett tag som vi såg den nu, så det var kul att vi fick se en till. Alltid uppmuntrande. Kan den där dörren tillbaka där vi kommer från nu öppnas, men vi går tillbaka och tittar för säkerhets skull. Antingen är det någonting bra där borta eller så är det någon ond bråd död. I form av, vem vet. Nej. Vad var det som öppnade sig då? Det var ett huvud på marken här i och för sig, så kanske går att använda... Ja. Vi går och tittar. Vad är det här för något? Liar ahead. Jaha. Stay calm, comfort. Inga fällor, snälla, inga fällor, snälla, inga fällor. Faint stone, twinkling tight light. Dead end ahead. Dead end. Ah, okej. Så fanns det två stycken. Hur många till keystones har vi? Vi har bara två keystones. Ja, skitsam. Vi testar att sätta dem här tror jag, så vi ser spännande. Han bodde redan. Så. Men här fanns inget riktigt.
Den här lär ju bara öppna den dörren där. Nej, vi skiter i den. Hoppas att det var den som var rätt att strunta i. Jag börjar bli ledsen. Ja, just det. Vi hittar ju faktiskt någonting som ser ut som en scroll. Åh, vad är det här? Ja, det är en häx. Häx that distorts local space, where brief moon spells are deflected. Alltså den skjuter tillbaka spells mot andra. Vart fan var du när jag slogs mot den här jävla häxan? Men den ska lära mig sen när jag kommer tillbaks. Eller vänta nu. Vad hade den för krav? Tyckte jag läste någonting helt bizarrt. 38 int 25 faith. Okej. Det blir ju inte idag kan jag ju inte påstå, men då vet jag. Jag tror det börjar bli dags att kräma upp int och faith en hel del. Så jag är snart framme med attunement. Jag behöver 7 till sen jag är färdig där. Ja, vi fortsätter. Jag har inte nu egentligen. 30. Det är inte så jäkla långt bort ändå kanske. Nu är det 38. Ja, ja. Det är inte helt orimligt. Try left by the way. Be wary of tight spot. Left bonfire. Va? Det är bonfire på... Åh herregud, det är hur många som helst. Vilken är rätt då? Trap. Okej, okay, skit i dig. Okej, okay, statyer. Där är två stycken som inte är statyer. Där är en som inte är en staty. Det där måste vara den som är dörren där nere, va? Eller? Ja, det märker vi förut senare. Bonfire left. Tänder vi den först bara, och sen springer vi tillbaka ut. Fantastiskt. Det här är verkligen kanten jag vill stå på. Of master. Ja. Men driver du med? Hur jävla många dörrar är det inte då? 1, 2, 3, 4, 5. Den går säkert också att låsa upp. Hur fucking bra. Detour ahead. Be wary of trap. Den kan vi strunta i, den kan vi strunta i. Den kan vi säkert också strunta i, den kan vi säkert garantera som strunta i. Ja, men då tror jag vi testar den när jag är borta. Och är det inte den, ja då jävlar. Vi letar slock som hos någon annanstans. Så ska vi springa runt och se vad vi hittar. Ja, då låter vi det vara så länge.
så går vi och knackar på dörren till oss, kanske. Så först gör vi så här. För i hjälp att de skjuter sig själva. Vi vill inte göra någonting. Bearer of the curse, seek lest. Se om det här räcker. Nummer 2, 7. Ja, det räcker precis. Nice. Nej, vi är så nära nu så vi fortsätter där. Så. Så jag har ingenting att oroa mig för. Ordeals end. Positiv upplyftande. Nu ska vi se vad vi hittar för någonting här borta. Weakness stabbing in the back right leg. Okay. Weakness rolling in short to try tapping inside. Va? No lock. What a no lock on. Ja, ingen lock on kommer göra det här jättespännande. Ja, nära till bonfire, eller nära till bossen i alla fall. Ska se. Är det där typ världens största råtta, eller? Jag vet inte fan. Attackerar jag en så kommer ju alla komma, det är ju givet. Åh, helvete. Jag ska vara fullständigt ärlig här och säga, vad fan. Hur ska det här gå? Oj, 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 oj. Kommer det här bli ytterligare en gargoyle kanske? Som vi väntade ett tag. Nej, vi testar det. Inte. Vi gör det här då. Han är ju skitstor. Hur fan ska det här gå? Jag behöver ett effektivt sätt att ta död på de där små råttorna. Och sen så vet du fan, jag får ju springa som en tok för att få ordning på det. Ja, fast det kan gå. Hur mycket skada kniven gör på honom. Så det största problemet är att jag måste slå ihjäl de fyra först. Det är det största problemet egentligen. Kul att ni väntar. Kul. Herregud. Okej, vi testar kastkniven den här gången. Ser ju bra de är. Är det de bra så tror jag vi kan få dö på dem väldigt snabbt. Men då är frågan också hur fan slåss mot den här stora råttan. Skam den som gör det. Det är tillräckligt bra. Jag blir liksom uppäten av råttorna innan jag ens kan göra någonting. Nej, jag behöver någon bättre strategi för det här verkar inte riktigt fungera.
400 ish själar, ingenting som inte har råd att bli av med. Borde kunna springa under honom, så länge jag får dö på alla dem. Springa mellan benen, kanske. Ja. Men det största problemet är att hinna. Okej, han bara stångar ihjäl mig. Men, för det på en 4-8 här först, det är viktigt, är det. Men det är det här som är problemet när man är en spellcaster, att du får uppmärksamhet med en gång och du är så jäkla lätt dödad. Ja, det här är ju bara löjligt nu. Börjar bli lite jobbigt. Och ni märker också att jag har förlorat en stor del av min totala HP på grund av att jag har blivit mer och mer hollow. Det här är anledningen att jag alltid brukar hålla min humanity så högt upp som möjligt. Nej, det här är ingen del. Jag kör om. Det är det här också som blir så roligt när mina spells har en spann på skada. Så ibland tar det upp dem ett skott och ibland så precis gör så att de överlever. Men nu vill jag köra. Annars får vi bara komma tillbaka senare, det är inget mer med det. Men jag vill i alla fall försöka. Veva liksom. Men som ni ser det, alltså de överlever med så ofantligt lite HP och det är frustrerande. Men så är det. Det är en sak man lär sig anpassa och spela runt i det här spelet. Vi testar en gång till och se om vi kommer. Sex stycken. Vi testar en gång till så vi ser. Nej, just det. Är det just det att en utav dem överlever varje gång? Eller jag måste testa det här en gång till. En sista gång för att se om det verkligen är så. Och det börjar bli lite frustrerande att det alltid bara är en som överlever. Det är just det att eftersom det är en som överlever så måste jag attackera två gånger. Och det är det som gör att jag inte har tillräckligt stamina för att backa till det fort. Det är det som också gör att jag inte har kan komma ur liksom killing range helt enkelt. Det hjälper inte heller min HP ner till hälften.
Royal Rat Authority, thou art a cold-hearted bitch. Kanske blir så att vi ska gå ner och grinda ändå faktiskt, känner jag. Vi får se. Men det var allt vi hade tid för den här gången. Nästa gång så ska vi se, antingen så stångar vi oss lite mer blodiga mot Royal Rat Authority. Alternativt så utforskar vi den andra vägen som vi hittade förut och kommer tillbaka till det lite senare. Jag vet inte, jag får se hur jag tänker, hur jag känner. Jag ska kolla lite på det här klippet och se om jag kan få ut någonting av det. Men hur som helst, tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag hoppas att vi ses nästa gång. Tills dess, ha det bra. Hej!